God afton. Vi säger alltså ikväll välkommen till Socialdemokratiska partiets ordförande statsminister Tage Erlander, som genom lottningen har kommit sist i raden i våra partiledarintervjuer. Herr Erlander, anta att ni träffar ett ungt par som ber er om råd. Jag förmodar att sånt händer också i verkligheten. De har så småningom, det är alltså ett relativt ungt par, så har de fått anvisning på en lägenhet i södra Stockholm. Det är en tvårummare som kostar nästan 550 kronor i månaden. De har inte råd med en så hög hyra. Vilket råd skulle ni vilja ge dem? Det problem som vi tar upp här är otvivelaktigt ett av de allvarligaste inom bostadspolitiken för närvarande. Det är riktigt att vi har fått mycket dyra hyror. Kostnaderna har gått upp. Och en av de viktigaste tingen som vi för närvarande sysselsätter med är att försöka pressa ner hyreskostnaderna. Bland annat har man frågat sig om inte standarden är en aning för hög. Och det har ju riktats många uppmaningar till byggherrarna att bygga billigare, att dra ner standarden. Vad som är det intressanta är emellertid att vi måste ju bygga bostäder som ska stå 60-70 år. Och det betyder ju att vi bygger för framtiden, och med framtida inkomster blir hyrorna inte höga, men de ska betalas i nuets inkomster. Vad är rådet, herr Erlander? Rådet är helt enkelt det att de får naturligtvis försöka att på annat sätt skaffa sig en bostad. Jag har bara redogjort för vad det är för situation som vi för närvarande har. Och de kan lita på att vi anstränger oss till det yttersta för att få ner bostadskostnaderna i en rimlig relation till inkomsterna. På annat sätt, säger herr Lander, är det att de ska gå ut på den svarta marknad som finns på bostäder? Det lär väl inte bli billigare. Hur ska de då på annat sätt skaffa sig en bostad? Och det finns naturligtvis möjligheter om man tänker sig till exempel att man inte nödvändigtvis behöver bo i själva Stockholm, så kan det ju tänkas att man kan få lägre bostadskostnader. Men om man nu har sitt arbete i Stockholm... Så är det besvärligt, jag medger villigt det. Och det här är som sagt ett av de stora problemen för oss. Och det är ett problem som man inte har hittat lösningen på helt enkelt? Jo, alltså vi har ju hittat den lösningen att vi säger... pressa ner byggnadskostnaderna. Vi har till exempel för närvarande ett stort projekt i Örebro där det har gått att pressa byggnadskostnaderna högst väsentligt. Det har gått till så att man har lagt upp en stor serie för byggande under flera år. Det betyder en mycket väsentlig förbilligande. Och för det andra så är det ju, som jag nyss sa, att man bygger för framtiden, men det ska betalas med nuets inkomster, och det är svårigheten. Ja, man bygger för framtiden. Det kan innebära då tydligen att en sån här hyra kan vara rimlig i relation till en framtida inkomst. Är det kanske fel på bostadsmarknadens sätt att fungera? På bilmarknaden till exempel så kan man börja med en billig begagnad bil. Men på bostadsmarknaden har man tydligen i stort sett två alternativ. Att vara bostadslös eller att ställa sig inför en nyproducerad och därför mycket dyr lägenhet. Det kan ligga någonting i det, men å andra sidan så anstränger vi oss ju för närvarande att reparera lägenheter. Jag tror att inrikesministern är för närvarande sysselsatt med åtskilliga uppslag i den riktningen att hejda vad som många kallar vara rivningsraseriet, och istället försöka på det sätt som redaktören skildrade här rösta upp gamla lägenheter. Det är en metod. Hur stor andel av hyran tycker ni det är rimligt att man... Förlåt mig, hur stor andel av inkomsten tycker ni att det är rimligt att man betalar i hyra för bostad? Ja, när jag var Gustav Möllers medarbetare på bostadsfronten, då satte vi som mål att komma till 20-25%. Men nu är ni i somliga fall väsentligt över det. Tyvärr, i det här fallet är det nog väsentligt över det. En metallarbetare i Stockholm, gift och med två barn, tjänade förra året knappt 23 000 kronor. För en nyproducerad trea på 80 kvadratmeter så får han betala nära 40% av sin inkomst efter skatt i hyra. Tycker ni att det är rimligt? Ja, nu får väl han... Det skulle vara intressant att se fallet. Är det sedan barnbidrag och bostadsbidrag han frånräknade? Han får inget bostadsbidrag. Hans inkomst är för hög för det. Över två... Ja, så ja. Ja, det är naturligtvis inte i överensstämmelse med våra intentioner. Och det har jag redan redogjort för, att det här är naturligtvis för höga hyror. Är situationen sån nu så att den
bostadssociala målsättningen är äventyrad. Nej, det är den visst inte. Herren har ju själva konstaterat att de här inkomsterna, människornas inkomster, stiger. Och kan vi få nu en höjning på bostadskostnaderna, så kommer jämvikten igen. Bostadsmarknaden är besvärlig för närvarande, men det kommer säkerligen att gå över. Den målsättningen är oförändrad. Kan vi få en höjning på bostadskostnaderna, säger Hörlander? Det låter inte helt bestämt, men är ni bestämda på att ni kan få det då? Ja, det tror vi. Alltså stegringen i bostadskostnaderna, alltså byggnadskostnaderna, förra året var ungefär hälften, i år är ungefär hälften så stor som förra året. Och det är ett steg i rätt riktning. Det hävdas ofta att det är en del nyproducerade lägenheter som står tomma, helt enkelt därför att hyrorna är allt för höga. Vid en konferens i Norrköping nyligen så sades att det var 2000 lägenheter som hade stått tomma under de senaste 2 månaderna, just utav det skälet. Känns det svårt att gå ut till valet 68 när man vet att situationen är sådan? Samtidigt står det alltså tiotusentals människor i bostadsköerna. Det skulle naturligtvis vara svårt om något politiskt parti hade något program som skulle klara det här bättre än vi. Om man tar nu den här metallarbetaren som det tror vi tror tog, skulle vi ha realiserat högerns program, så hade hyran varit 150 kronor högre per månad än med vårt program. Det kan alltså inte vara tal om att något politiskt program kan vara bättre än vårt. Nu har herr Wedén lovat att på 4 år så skulle en borgerlig regering kunna åstadkomma avsevärda nedskärningar utav bostadsköerna. Hur låter ert löfte idag? Ja, för det första så blir det väl på det sättet att han får aldrig tillfälle att pröva det där, hur det går för honom. Och det kanske är säkrast det. Vi tror ju att bostadsköerna ska kunna bringas ner under närmaste 4-årsperiod. Det finns alla tecken på det. Vi bygger ju för närvarande inte bara värst i världen, som vi brukar säga, utan vi bygger mycket, mycket mera än vad något politiskt parti hade tänkt sig vara möjligt att bygga för närvarande. Sannolikt kommer vi upp i ett byggande på omkring 100 000 lägenheter i år. Det hade ingen tänkt sig att det skulle vara möjligt. Med den byggnadstakten så är jag övertygad om att om 4 år så är läget annorlunda. Ja, hur mycket annorlunda? Har ni då åstadkommit en avsevärd nedskärning som herr Wedén tydligen anser att han kan göra? Avsevärd? Vad betyder avsevärd? Ja, vad menar ni med avsevärd? Jag menar att vi kommer till en förbättring av situationen. Vi kan inte lova att avskaffa bostadsbristen på 4 år. Men nog kommer situationen vara mycket bättre om 4 år. Kan ni lova att någonsin avskaffa bostadsbrist? Inte på det sättet att det aldrig någonsin blir någon brist på bostäder, så länge som vi har ett starkt progressivt samhälle och så länge som inflyttningen till städerna fortsätter som det är för närvarande. Men att vi har en mycket mer balanserad bostadsmarknad i år än vad vi hade i fjol när vi hade tillfälle att resonera om dessa ting, det tror jag herrarna kunde observera. Egentligen skulle jag gärna vilja få det vad jag sa i fjol uppspelat igen, om tiden hade medgivit det, för jag tror att på varje punkt så var det riktigt. För en stund sen så visades här i TV ett skakande program om bostadsnöden i Stockholm. Jag tror inte att statsministern hade tillfälle att se det, för ni var på väg till studion då. Men bland annat belystes där frågan om villkoren för att få familjebostadsbidrag. Och det får man ju inte om man inte har en någorlunda modern bostad. Och den ska vara rymlig, det får inte bo mer än 2 personer per rum. Men för många som vill ha de här bidragen så går det inte att få en modernare bostad. Och ännu värre, många måste flytta. Många måste få bli av med sina bostadsbidrag därför att de får tillökning i familjen, och då blir de för många. Är detta en vettig politik? Ja, alltså, nu är ju reglerna annorlunda än vad tydligen den som gjorde programmet hade reda på. Det är nämligen så att det finns övergångsbestämmelser. Det var till en början fastlåsta till 2 år. Under den tiden så hann ju mycket att hända. Och för närvarande så har ju de lokala myndigheterna möjligheter att pröva sig fram. Så någon sån här brutal förflyttning som tydligen har skildrats här, det tror jag knappast kan komma, i varje fall inte i framtiden. Med andra ord, dessa regler om att man får inte vara fler än 2 per rum, köket frånräknat, det gäller inte, eller det finns möjlighet att ge dispens ifrån? Jo, alltså den regeln gäller, men däremot förändringar, och det var det redaktören tog upp, förändringar i bostadssituationen kan göra att
att bostadsbidraget försvinner. Det ska man försöka att förhindra i fortsättningen. På vilket sätt då? Ja, genom att ha betydande övergångsbestämmelser. Men så vet ju herrarna, minst lika bra som jag antar jag, att vi för närvarande överväger hur man ska baka in hela det här besvärliga familjebostadsbidraget i den allmänna familjepolitiken. Och det är ju en fråga som vi får pröva. Vi prövar under nästföljande år. Herr Erlander ville ha ett avsnitt ur förra årets partiledarintervju uppspelad. Det kan vi tyvärr inte göra, men vi kan upprepa den frågeställningen som var aktuell då. Det var ett ungt par som ville gifta sig. De hade ingen bostad, de var inte rika och de bad om ett råd. De har nu alltså stått i bostadskön ett år. Vad vill herr Erlander råda dem till i år? Det är klart att bostadssituationen är mycket, mycket bättre än när vi diskuterade det här i fjol. Alltså, vi har sedan dess byggt mera än någonsin tidigare. Och vad jag egentligen ville ha uppspelat igen, det var hela det resonemanget där herrarna försökte bevisa att det var sannolikt att vi skulle komma upp i 80 000 igångsättningar i fjol. Ni var vilseledda. Det fanns ju partiledare från den borgerliga sidan som hade påstått det och till och med sagt 70 000 lägenheter. Och då sa jag följande: sannolikt kommer vi upp i vad vi har utlovat. Vi hade utlovat 93 000 lägenheter. Men låt oss diskutera det här efter nyår. Vi kom upp i väsentligen mer än de 93 000 lägenheterna. Det var den delen som var intressant. Rådet, ja, det var ett försök att vara mycket kortfattad i mina svar. Och därför blev rådet kanske inte alldeles exakt riktigt uppfattat. Vad jag sa var ju ingenting annat än det. Att vill man ha bostaden i stadens innerdelar, då blir det lång väntetid. Är man beredd att flytta ut så blir väntetiderna väsentligen mycket mindre. Det var ju innehållet, även om mitt sätt att uttrycka det var lite för korthugget. Får man inte flytta ganska långt ifrån Stockholm för att förkorta väntetiden? Jag tror inte det. 3-4 mil är ju naturligtvis rätt långt, men inte så långt så att man inte vinner på affären. Ni råder alltså detta par att flytta 4 mil från Stockholm? Om det inte går att skaffa en lägenhet i Stockholm. Finansminister Sträng sa inför den socialdemokratiska riksdagsgruppen i augusti att det finns inte utrymme för nya reformer utan motsvarande skattehöjningar, om jag uppfattar honom rätt. Och han lade till att vissa reformer är ofrånkomliga, bland annat folkpensionärernas fortsatta standardhöjning och utbyggnad av arbetsmarknadspolitiken. Har ni också den uppfattningen att vissa reformer är ofrånkomliga under nästa budgetår? Självklart måste vi fortsätta att höja standarden för våra folkpensionärer. Det var ju fullkomligt orimligt att tänka sig att de plötsligt skulle bli efter den allmänna standardhöjningen. Likadant så menar jag att tryggheten för den anställde på arbetsplatserna måste säkras, och det kommer antagligen kosta pengar. Hur mycket pengar som det finns möjligheter att pressa in utan skattehöjningar, det vet varken Sträng eller jag. Men han sa att reformer av något större kostnader måste föra med sig skattehöjningar. Jaha, det är möjligt att om man inte kan pressa in genom besparingar på andra håll. Kommer ni alltså liksom strängt uppfattning att skattehöjningar är ofrånkomliga i den mån ni vill genomföra de här reformerna ni har talat om? Sträng sa inte det. Hela Strängs tal var en varning för att tro att det går att på ett enkelt sätt skapa fram skattehöjningar. Ja, men sa han inte att det går inte att genomföra några mer betydande reformer utan skattehöjningar? Det beror på vad man menar med mera betydande reformer. Som de vi nämnde här. Ja, men de skulle jag tro. Vi får ju se när budgetbehandlingen fortsätter. Det är ju en tämligen orimlig frågeställning att vi skulle här några månader innan budgeten läggs fram tala om vilka skattehöjningar som kan komma eller vilka skattehöjningar som inte kommer. Det fyller ju inget praktiskt behov. Det kan ju inte finnas någon anledning till att fördjupa sig i det här nu. Vi har ju inget val för oss. Då kan jag förstå att herrarna är intresserade. Om 2 månader får ni ju reda på alltihop det här. Det var en diskussion här om vad herr Sträng sa. Herr Sträng sa, jag har en utskrift framför mig här, att jag tror att det på en hel del områden är ofrånkomligt att vi gör en del. Folkpensionärernas standardhöjning är till exempel bara beslutad fram till juli månad 1968. Och det finns väl ingen av oss här som inte kräver att det kommer att göras mera därefter. Sen nämnde han också en del andra områden där det borde göras mera. Kvarstår då inte frågan,
När vi är inne i en sån utveckling, då är väl tydligen, enligt vad Sträng själv har sagt, skattehöjningar helt ofrånkomliga. Ja, men jag frågar en gång, vad känner en sån här diskussion här ikväll till? Finns det något som helst intresse för den saken? Det blir ju klargjort om ett par månader. Ja, men tror ni inte att det är intressant för väljarna, för allmänheten, att få veta vilken typ av samhällsutveckling som socialdemokratin så att säga driver oss in i? Väljarna får ju, medborgarna får ju, har ju ett behov av att få reda på alla fakta i målet. Här bryts nu loss av er en del av budgetbehandlingen. Vad har det för intresse? Säker på att väljarna är väl ändå intresserade. Är de inte det om de får skattehöjningar om några månader eller inte? Ska herrarna gå till val nu? Nej, men de kan väl ha intresse utan val. Tycker ni inte att det har intresse för väljarna att få veta på ett tidigt stadium, att bli informerade på ett tidigt stadium om den utveckling som väntar? Desto mer välinformerad blir ju diskussionen i pressen till exempel. Jag tror att pressen är fullkomligt tillräckligt välinformerad för närvarande. Att vi har ett ansträngt budgetläge. Att mycket betydande reformer är besvärliga att genomföra. Och det har de ju klart för sig nu. Men kan stöperier kring det här? Det kanske intresserar herrar, men jag tror inte det intresserar svenska folket. Ja, men är det inte så här, Erlander, att ni själv har inbjudit till vad ni nu kallar kan stöperier om just detta? För en dryg månad sedan så skrev ni en artikel i Dagens Nyheter att regeringen inbjuder till diskussion om följande fråga. Finns det sådana brister och reformbehov i samhället att det svenska folket är berett att ta på sig en skattehöjning för att tillgodose dessa behov? Ja, och får man då inte fråga, vad är ert svar på den frågan? Alltså, det är en mycket förnuftig frågeställning som jag gjorde där. Men det är ju inte den frågeställningen herrarna är ute efter, utan det ni frågar vad Strängs bedömning är. Och regeringens och ert svar på frågan? Mitt svar är precis det som jag säger där, som jag har sagt hela tiden och som Sträng har sagt hela tiden. När budgetberedningen är slutförd så kommer svaret och så får man se hur regeringen har bedömt det. Men innan dess är det väl rimligt att det förs en diskussion om vilka ting som väljarna själva anser vara viktiga, och det var min frågeställning. Men inte har det något större intresse inom framförallt inte den borgerliga pressen. Som sagt, det är väl det som är intressant. Finns det ting som väljarna är intresserade av att till priset av en skattehöjning genomföra? Det kan ju inte vara någon större finurlighet att försöka få mig att säga någonting om hur budgetbehandlingen går, en budgetbehandling som ännu inte har påbörjats. Men finns det reformer på sikt som ni själv och den socialdemokratiska regeringen betraktar som så väsentliga så att skattehöjningar på sikt är ofrånkomliga? Sannolikt gör det alltså. Det, gör det, det blir alltså sannolikt skattehöjningar på sikt? Ja, det är mycket möjligt att det blir, om vi inte får en mycket kraftig produktionsstegring. Alltså det är mängder av olika faktorer som ska vävas in i vartannat här. Och allt vad detta meningsutbyte under de sista 10 minuterna har ju fört den politiska diskussionen en enda tuppfjätt framåt, utan bara varit rena kallstöperier. Finansministern får snart ett förslag om utformning av mervärdesskatten. Och vi förstår att ni kan inte ta ställning i detalj till det idag. Men kan ni i allmänheten er bedömning, tror ni att vi liksom i Danmark så småningom får en mervärdesskatt? Ja, det är klart att mervärdesskatt har många fördelar. Den har onekligen den fördelen att om alla möjliga andra länder ansluter sig till den principen så kommer vår industris konkurrenskraft att stegras med mervärdesskatten. Det är obestridligt. Och det finns alltså skäl för att genomföra den. Å andra sidan, om man genomför mervärdesskatten så löser den ju icke de skatteproblem som jag har hört att herrarna har diskuterat med våra borgerliga vänner här tidigare. Jag skulle tro att mervärdesskatten betyder, inklusive elskattens borttagande, en minskning av företagens beskattning på 1400 miljoner. Vi kan utan vidare utgå ifrån att det kommer regeringen icke att framlägga med mindre än att vi får garanti för att det icke blir en övervältning på den allmänna omsättningsskatten. Det är en mycket besvärlig avvägningsfråga det här, hur långt man ska gå. Och det kommer väl också besvaras, antar jag, i budgetbehandlingen. I allmänna skatteberedningens förslag så var införandet av mervärdesskatten
sammankopplat med ett förslag att företagen skulle överta socialavgifterna. Är det tänkbart att man håller fast vid den linjen? Det är mycket sannolikt att man kan komma fram om det ska göras någonting. För vi kan inte gå med på, som jag nyss sa, att ta bort 1 400 000 000 kronor från företagen och låta konsumtionen betala det. Det kan vi inte gå med på. Och följaktligen finns det naturligtvis möjligheter att ta upp den tankegång som fanns i skatteberedningens förslag. I sitt tal inför riksdagsgruppen i augusti så berörde finansministern också vad han kallade skattetröttheten hos det svenska folket. Är det ett allvarligt problem för er just med tanke på att ni bedömer ytterligare skattehöjningar som möjliga eller sannolika, vilket ni just har sagt? Ja, alltså det är klart att vad som fordras, det är ju att man här gör en prioritering. De flesta av oss vill naturligtvis ha så mycket som möjligt för sin privata konsumtion. Och därför är alltid intresset för skattesänkningar betydande. Men vad som fordras, det är ju att vi gemensamt bestämmer oss för vilka ting som är viktiga. Om man tar till exempel bostadsfrågans lösning. Om man säger att det är så viktigt att få bostadsfrågan löst så att vi bryr oss inte om att få själva avstå en del utav vår privata konsumtion. Då är det en mycket viktig prioritering som den enskilde medborgaren gör. Och det är den diskussionen som jag avsåg att vi skulle ha fått igång med min artikel i Dagens Nyheter. Det är den diskussionen som är reell och betydelsefull. Inte vad Sträng kommer till för resultat vid budgetbehandlingen. Upplever ni skattetröttheten som ett hot mot er maktställning? Den är inte ett hot mot vår maktställning, men det är naturligtvis så att vi måste förena svenska folkets ansträngningar kring lösande av vissa bestämda uppgifter. Och då kan det vara ett hinder. Vi har till exempel sjukhusbyggandet, vårdkrisen som det talas om. Den kan ju inte övervinnas med mindre än att svenska folket säger det är viktigare att bygga sjukhus än att jag ska få tillfredsställa min egen privata konsumtion. Det är en diskussion där som vi alla får föra med varandra och inom oss själva hur långt man kan gå här. Anta att ni i valet 1968 förlorar majoriteten gentemot de borgerliga i andra kammaren. Kommer regeringen att avgå i ett sådant fall? Det är högsta grad sannolikt att vi gör. Om ni behöver kommuniströsterna för att få majoritet i riksdagen mot de borgerliga, då kommer ni alltså inte att utnyttja det underlaget för att stanna i regeringen? Jag skulle tro att om det finns en majoritet i andra kammaren av socialdemokrater och kommunister, så vågar sig inget borgerligt parti på dårskapen att bilda regering emot den majoriteten. Då alltså finns det ett underlag för att den socialdemokratiska regeringen sitter kvar? Ja, det finns ett underlag för att de andra inte vågar sig på att bilda regering. Men vi måste väl ha någon regering här i landet? Ja, då stannar vi. Er egen framtid diskuteras ganska mycket nu överallt, helt naturligt. Får jag fråga om allmänheten kan vänta sig att ni kommer att stanna kvar både som statsminister och partiordförande fram till valet 1968? Alltså, alla domarna kan stuperera. Förlåt att jag förklangade uttrycket igen. Men det var inte herrarna jag anklagade, utan det var mera pressen. De förbiser det som jag har sagt så många gånger. Jag har sagt min mening. Men däremot så avgör inte jag den här frågan. Utan det är riksdagsgruppen, partistyrelsen och i sista hand partikongressen. Partistyrelsen och riksdagsgruppen har, som vitt jag vet, enhälligt vädjat till mig att stanna. Och då vädjade de till mig att jag skulle stanna till i varje fall till valet. Och så får vi ju se vad partikongressen säger. Jag kommer inte att göra varken till eller från. Allt tyder på att socialdemokratin kommer att avvisa det kommunistiska erbjudandet om en teknisk valsamverkan. Varför vill ni inte ha en teknisk valsamverkan? Ja, det är två så vitt skilda partier. Så att vi tycker det skulle vara... Vi tycker det är nästan lika orimligt som den här borgfreden mellan centern och höger. Även om analyser före valet skulle visa att det blir sannolikt en borgerlig valseger, så skulle ni alltså avvisa denna tekniska valsamverkan? Två så skilda partier, säger herr Erlander. Betraktar ni kommunisterna som nationellt opolitliga? Nej,
får säga, det vet de väl knappast själva. Det var ju ganska skrämmande utfrågningen här att kommunistledaren inte kunde med bestämdhet säga någonting om utländska pengar före han själv blir partiordförande. Det var ju ganska skrämmande, men jag tror inte de är, jag tror inte de är nationellt opolitliga, det tror jag inte. Varför är Vänsterpartiet kommunisterna då inte representerade till exempel i partiledaröverläggningarna eller utredningar och så vidare? Ja, det är helt enkelt därför att vi har följt en viss proportionalitet. De representerar ju en mycket liten del av svenska folket, 6% i det förra valet, och det var ett mycket lyckosamt val för dem. Det har inte föreläget någon anledning. När de var större och representerade ungefär 12%, då var de med i partiledaröverläggningarna. Så att om de ökar nästa val så kommer de att bjudas in till det? Ja, om de kommer upp i närheten av de andra partiernas styrka, så föreställer jag mig att det blir naturligt. På samma sätt som de då blir representerade i utskotten. Och då kanske man kan tänka sig en samverkan i Sverige efter dansk modell också? Det tror jag knappast. Det tror jag knappast att det skulle, eller att det ligger så särskilt väl till. Det är en väldig skillnad, socialistiska partiet i Danmark och här. Där är det ju uppenbart ett rent nationellt parti. Absolut säkert, ingen diskussion om det. Så ni känner alltså en viss osäkerhet fortfarande om kommunisterna är pålitliga? Ja, de är kommunister. Axel Larsson har bröt sig ut ur det kommunistiska partiet. Han blir till och med utesluten. Det kanske går en väg för det här, men som att tänka på. Anser ni att socialdemokratin vid det här laget har återvunnit väljarnas förtroende efter valnederlaget 66? Det tror jag knappast. Jag vet inte så mycket om det. Jag vill bara erinra om att man ska inte dra några allt för snabba slutsatser av gallupsiffror. Strax innan vi gjorde våra stora segerval, eller hyggliga val i varje fall, 58, så var vi nere i en gallup som är ungefär den här gallupen som vi har nu. Och de borgerliga låg i den tidpunkten. Jag hade inte tänkt mig den frågan, men så jag har inte siffran här. Jag reserverar mig för siffrorna, men jag skulle tro att ställningen var någonting så att vi låg på en 43% och borgerligheten låg på 54 ungefär. Det var 58, och det var väl ingen tvekan om att vi reparerade det rätt fort. Men ni anser inte att ni har reparerat det ännu? Det tror jag inte vi har gjort. Vad har ni att erbjuda då väljarna som reparation, kanske att säga? Är det klasskampen som ni aktualiserar igen? Nej, det vill jag verkligen påstå att det inte är. Utan det är arbete, trygghet och utveckling. Och det tror vi är ganska, ganska bra paroller. Det finns också de som antar att ni börjar tycka att det är befogat att som kommunisterna skrämma med storfinansen. Jag vill på att säga, storfinansen skrämmer väl själv så gott de kan. Men vi har inte haft något behov av det. Är det inte så att ni... Nej, förlåt. Ja, det är inte jag som har hittat på Per Albins gamla slagord. Folkets väl går före storfinansen, det gjorde han. Och vi har ju många gånger kommit till motsatsförhållande till de bestämmande krafterna i näringslivet. Om herrarna läser Levins doktorsavhandling så får man på ett par timmar en väldigt nyttig repetition. Varje gång som vi har rört på oss lite, krispolitiken, numera allmänt accepterad, den väckte en våldsam strid på näringslivets sida. Då var det klasskamp, tjänstepensioneringen skildrades som en klasskamp. Och nu när vi kommer med den här näringspolitiken så är det en del människor som tror att det är klasskamp. Det är ett misstag. Ni sa nyss att ni tror inte att ni ännu har återvunnit riktigt väljarnas förtroende efter valnederlaget 66. Ert stora politiska utspel sedan det valet har ju varit Investeringsbanken. Det har alltså inte motsvarat era förväntningar när det gäller att återhämta förtroendet. Alltså det... Jag förstår att det... Lena är det här så tror att politik görs på det sättet. Det görs inte det. Utan politik består i att man försöker att finna lösningar på tidens problem. Det var vad Wigforss, Per Albin Möller gjorde 33. Det var vad vi gjorde på tjänstepensioneringstiden. Och det var vad vi gjorde när den nya arbetsmarknadspolitiken fördes in. När tjänstepensioneringen, det vet ju herrarna som har studerat den nya litteraturen,
infördes så visste vi att den var impopulär. Från början, den var impopulär. Men vi gjorde den ändå. Varför? Det är för att vi var fullständigt övertygade om att det var absolut oundvikligt att förr eller senare måste människornas trygghetsfråga lösas. Det är mycket möjligt att den här banken inte är så fruktansvärt populär, men vi är övertygade om att den var nödvändig. Och då kommer säkert så småningom röstarna också. Anser herr Erlander att den levande demokrati som vi berömmer oss av att ha i det här landet fordrar att socialdemokratin sitter vid makten för att balansera det borgerliga maktinflytandet inom näringslivet och inom pressen? Just nu så tror jag kanske att man kan säga det. Men det beror därpå att vi har inom näringslivet tyvärr inte lyckats övertyga dem om nödvändigheten av en anpassning till moderna förhållanden. Vi tror att ett ökat samhällsinflytande är nödvändigt, precis som vi trodde att krispolitiken var nödvändig för 30 år sedan och så vidare, allt det där. Näringslivet går emot, och bestämt går emot, och satsar på två av de borgerliga partierna för att hindra det här. Och då tror jag att det är nödvändigt att löntagarna och de mindre inkomsttagarna har ett parti som värnar dem emot den felbedömning som näringsliv och de två borgerliga partierna gör sig skyldig till. Om socialdemokratin får släppa regeringsmakten nästa år, då skulle det alltså bli en obalans som hotar det, vad man kan kalla en levande demokrati. Ja, det skulle sannolikt. Sverige är så välskött nu efter 30-årigt socialdemokratiskt regerande, så nog tål det en borgerlig regering för en kortare tid. Men det är inte det, utan vad som är det besvärliga är att det blir ett stillastående. De anpassningar som är nödvändiga kommer inte. Precis som om vi hade blivit slagna 1956 och fått gå, så har vi inte haft någon tjänstepensionering. Om vi hade blivit slagna 1958 och fått gå, så hade vi inte haft någon modern arbetsmarknadspolitik. Vi hade inte haft tryggheten på marknaden. Jag tror inte det blir några nämnvärda försämringar. Men den anpassning till verkligheten som vi driver, den skulle utebli. Om de borgerliga skulle få en lika lång regeringsperiod som Socialdemokraterna, skulle då detta hot mot den levande demokratin inträda? Ja, alltså det skulle bli ungefär som i England efter 13 års högerregim, skulle jag tänka mig. Statsrådet Camilla Odhnoff sa i en duell nyligen på det här sättet: Wallenberg känner ansvar bara för sig själv och sin familj. Dig säljer han för några öres vinst. Tycker ni att det är en träffande formulering? Det syns att jag inte har hennes tal här, för det, hon talar mycket bättre än vad redaktören gör när redaktören återger det. Hennes tal innehöll följande. Solidaritet är ett honnörsord. Herr Wallenberg tog det i sin mun i den här diskussionen på Örenäs och talade mycket vackert om solidariteten, men med vem? Och så räknade hon upp då med familjen, med banken, med de enskilda intressen och så vidare. Men inte med dig som rationaliseras bort. Det var ungefär vad hon sa. Och i den formuleringen har jag ingen erinnering. Så hon har aldrig sagt det här, att Wallenberg säljer arbetare för då, det var, stod med att han inte... Hans solidaritet med dig är inte större än han kan bortrationalisera dig för en ringa produktionsökning. Ungefär så. Jag har tyvärr inte talat med mig. Anser ni att den så kallade storfinansen är ett allvarligt problem i dagens Sverige? På det sätt som man nyss skildrade. Hur har det kunnat bli detta? Det har ju dock varit en socialdemokratisk regim nu i 35 år. Jaha, men det har också hänt mycket. Det roliga som har hänt på den här diskussionen var ju folkpartiledaren Vidéns artikel i Dagens Nyheter för en tid sedan. Han framhöll att genom en rad åtgärder från samhällets sida så är storfinansens makt nu nästan bruten. Alla de åtgärder som han rekommenderade, som han tog som intäkt för att nu kan storfinansen vara fri, det har herr Wedén bekämpat. Anser ni att det alltså förekommer missbruk av makt inom denna maktgruppering? Ja, jag menar att till exempel försäljningen av Hägglund & Söner var ett sådant missbruk. Ni sa i våras att det vore bättre om en del av makten att förlägga en fabrik förflyttades bort ifrån bankernas styrelserum. Ni vill alltså ta ifrån storbankernas styrelseledamöter en del av deras makt över investeringarna. Vad anser ni att ni vinner på det? Vi vinner det att samhälleliga synpunkter kan vinna insteg i bedömningen. Det är ingen liten vinst.
Finns det bättre företagsledningar i kanslihuset än inom... Det är inte det det är frågan om. Utan frågan är, om man har en arbetsplats till exempel, så kostar den kanske 150 000 investeringar. All right. Det kan naturligtvis banken och finansen bäst bedöma hur det ska ske. Men när investeringen görs så kanske det ska byggas en bostad. Vi hörde nyss vad dyr den var. Det ska byggas gator, det ska byggas sjukhus, det ska byggas skolor. Kanske att de 150 000 sätter igång en samhällelig investering på det dubbla. Är det då inte rimligt att samhället har någonting att säga till om det? Är det här alltså inte en fråga om effektivitet i första hand, utan en fråga om social rättvisa enligt er mening? Enligt min mening båda delar. Först sedan människorna får trygghet så kan de entusiastiskt ansluta sig till effektivitetskravet. Partitidningen Aktuellt har sagt att den statliga investeringsbanken är en attack mot de stora affärsbankernas makt och så till vidare ett uttryck för en socialistisk politik. Är det riktigt uppfattat av tidningen? I den mån som tjänstepensionering och krispolitik och arbetsmarknadspolitik är uttryck för en socialistisk politik så är det riktigt. Och ni anser att högern och andra kritiker som ser denna bank som ett socialiseringsinstrument har fel? Precis på samma sätt som när de bekämpar tjänstepensioneringen, ja. Kan ni acceptera principen att barnbidragen graderas i förhållande till inkomsten? En mycket svår fråga. Jag var som herrarna vet ordförande i den befolkningsutredning som föreslog de ograderade barnbidragen. Och ur den synpunkten så är det klart att mina sympatier ligger helt för att bibehålla de ograderade barnbidragen. Jag tycker ju om sina egna barn. Men jag medger att det är lite komplicerat därför att vi har de här bostadsbidragen som är behovsgraderade. Och det gäller att väga in det här på något sätt. Nu får vi ett sånt här förslag så får vi ta ställning till det. Men det är många synpunkter som ska vägas. Behovsprövningen i familjebostadspolitiken, det är skattepolitiken och det är de institutioner som behövs inom familjepolitiken, daghemmen och så vidare. Det är många ting som ska vägas mot varandra. Jag har inte tagit ställning. Nu får väl tittarna ändå ett intryck av att ni är på glid emot en inkomstgradering. Jag kan inte hjälpa vilket intryck tittarna får. Jag har sagt att jag har icke tagit ställning. Och jag sitter ganska stabilt här tycker jag. Torsten Nilsson sa före förra andra kammarvalet att man skulle ha ett allmänt barnbidrag som absolut skulle vara lika för alla. Men det vill ni inte upprepa idag. Jag har sagt att vi får väga det här nu. Han sa det med i fullt medvetande om att vi hade ett inkomstprövat bostadsbidrag. Men som sagt, vad jag har ju talat om, mina sympatier står, men det är en invecklad fråga. Får jag återkomma ett ögonblick till investeringsbanken? Ni sa ju i vår förra intervju med er, och jag ber att få citera, jag tror att vi åtminstone under den tid som vi kan överblicka nu så måste vi använda sparandet till AP-fonderna, till bostadsbyggande, kommunala investeringar och dylikt. Var det alltså så att ni kunde överblicka bara ett halvår i det laget? Ja, alltså jag medger villigt att kreditmarknaden har blivit mycket lättare. Erlander, tror ni att de borgerliga partierna handlar enbart ur taktiska synpunkter eller har de, tror ni att de har någon ideologisk grund för sitt handlande? Ja, de försöker ju dölja så gott de kan att de har en ideologisk grund. Men jag vill ju gärna förutsätta att de liksom andra politiker har det. Ni har i boken Samtal med Erlander sagt bland annat istället för att få en politik utifrån faktiska ideologiska meningsskiljaktigheter letar de upp sådana differenser som de tror är taktiskt givande. Men fyra sidor längre bort i boken så kan man läsa: partierna har inte övergivit idéerna, deras handlande styrs tvärtom av ideologierna. Vilket omdöme tycker Erlander är riktigast? Ja, båda är riktiga. Alltså, jag försökte uttrycka det fast väldigt komprimerat i mitt svar här. När man bedömer de borgerliga partierna utifrån deras uppträdande i riksdagen så får man väldigt ofta ett intryck av att de är uteslutande taktiskt, att det är uteslutande taktiskt motiverat. Men som jag nyss sa, man får ju ändå förutsätta att de har en ideologisk grund för sitt handlande. Det kan ingen politiker undvara. Och den ideologiska grunden, det är alltså det att man ska minska det samhälleliga inflytandet. Och det är det striden står om. Men om man har en ideologisk grund men handlar nästan enbart taktiskt, Erlander, tvivlar ni då på ärligheten i deras uppsats? Nej, de tror väl att de befordrar sin ideologiska ideologis framryckning genom taktiken. Jag brukar formulera det så att även för oss spelar taktiken en roll. Men det får aldrig bli så att taktiken bestämmer målet,
Utan man måste hela tiden ha klart för sig vad man vill. Och aldrig tappa den och så ha taktiken så som ett instrument. Ibland har man nog det intrycket att våra borgerliga vänner har lätt för att glömma sin ideologi. Ni är alltså mer ideologiska än era motståndare? Ja, man försöker inbilda sig det. Det var vår sista fråga, herr Erlander. Vi tackar så mycket för svaren. God afton.